Sofie er en poet. Det er jo fantastisk materiale, det er jo fantastiske tekster, og musikken er jo helt virkelig utrolig spændende. Og så er det jo et spændende projekt det der med at flytte musikken ud på kanten. Man bliver bare sådan helt opslugt af Sofie-heden i det hele. Det går inte att förklara varför jag får för mig att göra alla dessa fantastiskt underbart krångliga projekt som ingen annan gör. The sun was blaring through the walls of the houses and beating down the steps. The sun was drumming time into the stone. The sun was rhythming the day. Jag har under många år jobbat med Sylvia Plath, Dan Andersson, Karin Boye, Jeanette Winterson, Emily Dickinson, och de har varit som någon slags stigtrampare, för att de har ju varit någon slags energiskapare, att jag har öppnat deras böcker, jag har läst deras vad som har hänt dem, och sen har jag velat tonsätta det de har sagt. Så de är som portar ut i någonting, och de hjälper mig att gå någonstans dit jag inte själv har varit än. It was warm and wonderful, but because nature measures nothing, nobody needs this much sunlight. Lighthouse Keeping, den är en bok av Jeanette Winterson, och den handlar om en liten flicka som blir föräldralös. Och hon har ingenstans att bo, och sen så hamnar hon som en fyrlärling på Cape Ross Lighthouse. Tillsammans med en blind gammal man som heter Mr. Pugh. Och han pratar inte mycket, men han berättar historier för henne. Och det är på det sättet som hon växer upp. Det handlar om att växa upp i utanförskap, men ändå bli människa. En bild av att det är fyren i sig självt som är, men nu har jag förstått att det är bara en symbol, det är bara lite stenar och ett ljus. Det viktiga är platsen och att det finns yta för att se saker och ting klart ute på fyrarna. Det är tyst, det är kargt, det är tydligt, gränserna är tydliga, det är farligt att gå över vissa gränser. Det finns en klippa, så går du ner där så dör du. Det är väldigt litet steg mellan liv och död, det är väldigt tydligt vad som är vad, och det finns inte så mycket som slarvar bort tanken.